Фиген же, это Элд Чбан. Välkommen här kvar. Hej Klara. Ja, hej. Tack ska du ha. Ni Eldkvarn, det har skrivits spaltmetrar om er i pressen senare år. Och de senaste, ja, 1981 så var det en mycket enad kritikerkår som utnämnde eran platta Genom ljuva livet till årets absolut svenska bästa rockplatta. Ja, det har de rätt i. Vad är det som är så speciellt med den plattan, tror du? Nej, det är en bra platta. Ni har hållit på i... Ja, det är en bra platta. Men ni har hållit på att spela i 10 år tillsammans. Hur kommer det sig att det är först nu då som det har slagit till så här, tror du? Jag vet inte. Nej, men det är väl att vi har blivit så pass... Ja, man har fått erfarenhet hur länge man spelar, va? Nu vet vi vad vi vill göra. Spelar ni ute och turnerar ganska mycket? Spelar ni några av era gamla låtar då?
Ja, två. Två av dem. Ni har bland annat varit på turné med Ebba Grön och så har ni lite annat samarbete med dem, va? Ja, Tony har producerat deras LP uppe i Värmlandsskogarna nu. Det är alltså bara... kommer just därifrån igår. Igår? Det är alltså basisten här som producerar Ebba Gröns LP. Om man har haft så här stor framgång då i Sverige som ni har haft med plattan och fått så mycket beröm och sådär, vad händer då? Åker man utomlands då? Nej, vi har inte tänkt göra. Vi har tänkt att spela här i Sverige, underhålla lite. Det är bra. Planerar ni någon turné nu framöver här? Ja, vi ska börja spela den 26 i Säffle. Spelar vi 14 dagar. Ja, då, så vi vill se att Kvarn ska åka till Säffle. Det här var första låten ni spelade var Jag har gjort det igen. Och nu en låt som handlar om er hemstad, Norrköping, va? Ja, just det. Den heter Spårvagnen om ljuva livet. Eldkvarn. Livet. En låt som heter Allt vad du vill ha.
Tack så mycket. Eldkvarn med allt vad du vill ha. Det här, mina damer och herrar, är Istvan Walter. Välkommen, Istvan. Ted Åström. Ja. God dag. Vad kul att du kunde komma. Du kom in här som New Wave-artist. Ja. Mm. Det är inte riktigt som du började. Din karriär. Det är inte riktigt på det sättet du började din karriär. Nej, det var inte. Men jag började ju med pop. Så jag menar, pop det ju liksom, anknyter ju rätt mycket till New Wave. Vad började du med då? När? Jag började i början på 60-talet faktiskt och sjunga rock. Sen var det ju pop sen. Det döptes ju om hit med att man fick långt hår och vart gullig, så var det pop istället. Oj då. Vad hade du för band? Du hade ett band tillsammans med Janne Schaffer. Ja, just det. Janne Schaffer och Pelle Salberg som sen kommer att vara med här i ett annat band som tänkte sjunga lite till. De hette Sleepstones. Jaha. Och vi höll på att kämpa. Försökte komma upp på den här 10-topplistan och fuska lite grann och åkte till Sala och när det var omröstning där och fick lite röster och mygla lite grann. Myglade ni er in på 10-topp? Ja, just det. Det var skandal. Populärt. Det var populärt på den tiden. Det måste ha gått ganska bra i alla fall för att ni fick vara med i ett mycket populärt popprogram på den tiden. Ja. Vi ska titta på en bit ur det. Det är från 1967 då Sleepstones fick vara med i programmet Drop In. Och den kvällen de var med hade de mycket celebert sällskap av Jimi Hendrix och The Byrds. Vi ska nu se Sleepstones sjunga I Put a Spell on You. I put a spell on you. Because you're mine. Because you're mine. You better stop the things you do, baby. I lie. Åström 1967. Ja, det är den tidens popfilmningsteknik, den här speciella dubbelkopieringen som man ser knappt hur det är, men det är rätt kul att se ändå, tycker jag. Lite psykedeliskt. Vad hände sen efter Sleepstones? Ja, sen så kom det ju då de här åren 69-70 då alla popmusiker måste börja med något nytt, det vill säga kanske börja på posten eller börja spela dansmusik. Ann-Katrin, jag känner mig så ensam. Alla de där låtarna då på just i brytningen där. Och det tyckte inte jag var någon ball alls, så jag började med teater istället. Kom in på scenskolan till allas förvåning. Och sen så gick jag på scenskolan i Göteborg. Göteborg, du är från? Jag är från Göteborg. Ja. Och där i alla fall så fanns det en kabaré som jag började på för att tjäna lite stålar, extra stålar. Göra parodier på olika saker. Och det har varit senare flyttat till Stockholm, heter det Fattighuset, och där har varit det nya parodier. Och på det har jag hållit på lite grann med hela tiden parodi som jag ser.
Du parodierar, men du är också seriös skådespelare. Du gör filmer. Du har varit med i de flesta komedier som har spelats in i Sverige senare år. Ja, jag har varit med i några stycken där. Lasse Åbergs filmer har varit med i några till kanske. Ja, du har även blivit hela landets olycka. Just. Jo då, det får man höra rätt ofta. Så här. Ungarna, de känner ju till trasan, banan och olyckan och allt det där. En gång var jag ute och sprang på en vinterväg, hade mössan här nere. Och det var väldigt mörkt, man kunde omöjligt se vad det var för någonting framför sig. Kom det två små knattingar så här, så gick de förbi. Det där var olyckan! Ja, så. Olyckan med hela svenska folket. Ja, det här, svenska barn. Ja, säg inte det. Det tittades ju på av alla åldrar, trasan apan som vi har förstått. Det här med imitationer, det höll du på med då ganska mycket på skrotten och fattighuset. Då var det Elvis och Mick Jagger och sånt där. Håller du på med det fortfarande nu? Ja, jag tycker det är kul att göra små parodier sådär. Du... Inte så mycket på en person, utan jag försöker mer göra på företeelser. Det tycker jag är roligare. Så att... Vad är det för företeelser som ligger i tiden nu då? Och parodier? Det är... Bland annat det här med den svenska pophimlen. Den är ju massa... Nya stjärnor på, de försöker komma upp på listan med att hoa och tjoa, stöna och böna med massa olika konstiga grejer, så det är ett tacksamt objekt tycker jag. Ja, det förstår jag. Kan du dra någon så här? Nej, sitter där. Va? Nej, nej, ja, du menar nu? Ja. Ja, vid bordet. Ja. Ja, jag kan göra lite grejer på de här X-modells, deras låtar. De håller på att räkna hela tiden. Går så här. Du, det finns något som jag vill säga dig. Det finns bara en av dig och det är du. Det finns bara tre av dem, två, tre, fyra, fem. Tack. X-models. Ja, det var det här med att räkna det. Det finns ju andra saker som de sjunger om, de nya banden idag. Ja, det behövs väl knappast någon sexualupplysning. Det är bara att lyssna på Freestyle så det är bra sen. Då vet man hur man gör. Ah! Ja. Jag tänkte ta och läsa upp en låt från Freestyles LP där. Jag går i första ring och fattar ingenting. Nej, inte den. Men det är en annan låt där som han läser så här. Vi rider på en sommaräng, du och jag. Du pustar och du frustar. Du har dina svarta läderstövlar på dig. Och jag får dig att gå. Varje dag rider omkring. Varje dag rider omkring. Tiden är för länge sen förbi. La la la, aha. Tack. Ta till och var på skämt. Freestyle. Det går faktiskt så. Den går så i texten. Detta var en originaltext alltså, för säkerhets skull. Det där var två av de mycket populära banden idag, men om du håller på så tycker jag att du ska fortsätta och köra hela vägen ut. Det finns ju några band till som är sådär jättestora. De med blont hår, Gyllene Tider och Noise. De strider ju om äran rätt mycket i såna här saker. Så jag tänkte ta och spela med bandet här några takter på dem, så att säga, i min version. Ett år. Yeah.
noise. Dina bruna ögon. Och jag vet att du inte kan förstå. Jag sjöng oh. Det var kattis en gång kväll. Det var kattis en gång kväll. Ann-Kristin! Det var Gyllene Tider och Noise. Jag vet inte om ni såg det, men Ted fick faktiskt hjälp av en av Noise originalmedlemmar här under låten. Det var inte alls planerat så. Va? Det är på... Hår? På... Jaha, ja. Tjena. Vi kan börja med lite, vi kan göra det. Ja, nu ska vi över till något annat istället. Engelsmannen Chas Jenkel var för en av förgrundsfigurerna i gruppen Blockheads som kompade Ian Dury. Då spelade han klaviatur och gjorde även en del av Ian Durys låtar. Nu har han börjat satsa på en solokarriär och gör bland annat det med låten Questionnaire. Thank you.
question on a postcard, if you please. Thank you.
strane sensazioni, queste tue mani, mille delusioni, dentro una parola, occhi troppo intensi, tacciono le voci, guido la mia ombra sopra la tua faccia. Här sitter jag bredvid Alice. Alice från Italien. Lägger upp mina noter här. Jo, det är så här att Alice vann förra årets Sanremo-festival. De kommer från Forlì och har sjungit sedan 1975, gjort 4 LP-skivor och lite till. Och då tänker jag fråga henne hur hon egentligen kom igång med det här. Come ha incominciato a cantare e come? Dunque, ho iniziato praticamente quando ho iniziato a parlare, come ho avuto voce. Comunque, artisticamente sono nata nel 1976. Alice säger att hon började spela samtidigt som hon började tala och sen så började hennes karriär 1975. Qual è la più grande ispirazione de scrivere e fare la musica per te? È la vita. È la vita e le emozioni che io provo quotidianamente, vivendo le mie esperienze e di riflesso quelle degli altri. Comunque io scrivo principalmente, diciamo, con una terminologia simbolistica. Som ni säkert hörde så är det så att Alice skriver sanna saker ur livet. Det är ju i och för sig inte så ovanligt, men hon använder mycket symbolik i sina texter. Jag tänker inte försöka mig på att översätta dem. De är mycket symboliska, de handlar oftast om kärlek, som den vi hörde nu först, Una sera di novembre. Sì, una sera di novembre che ho appena fatto al pianoforte. È vero che tu è molto dolce nello stesso tempo molto aggressiva. Sì, è verissimo. È vero, devo dire che trovo che la cosa sia abbastanza naturale, perché non sempre si può essere dolci e neanche aggressivi quotidianamente, dipende dalle circostanze. Adesso è molto dolce. Questo pezzo, Una sera di novembre, era dolcissimo perché era una canzone d'amore pieno di emotività. Per Elisa, il pezzo che farò poi adesso, è invece molto aggressiva in quanto sono piuttosto arrabbiata nei confronti di questo mio uomo che se ne va praticamente con Elisa. Elisa è la mia rivale e devo dire che in tutto questo caos, diciamo che chi ne esce sconfitto completamente appunto il mio uomo perché ha perso completamente se stesso. Jag förmodar att ni förhörde allihopa vad Alice sa och förstod också, men för formens skull ska jag i alla fall översätta och säga det att det finns de som säger att hon är både ljuv och aggressiv samtidigt. Det stämmer. Gud förlåt, jag är väldigt ljuv just nu när jag sitter här, men det kommer bli lite annorlunda så småningom när ni ska få höra nästa två sånger. Först kommer ni få höra Una notte speciale och sen Per Elisa. Och Per Elisa var just den sånger som Alice vann Sanremo-festivalen med. Och i den sången så handlar det om tre personer. Triangeldrama, det är Alice, det är Elisa och så är det en kille. Och det är den här killen de slåss om. Det börjar lite mjukt i början och sen så ryker de ihop som katter. Spero di rivederti presto. Lo spero anch'io, grazie. Grazie a lei. Ciao. Thank you.
danzano sui tacchi a spillo. Nu ska jag berätta någonting för er, förstår ni? När jag var en liten pojke så älskade jag sagor. Och det gör väl alla ni också, eller hur? Ja. Hem till mig, förstår ni, så kom det ofta en egendomlig liten kärring och berättade de mest konstiga sagor för mig. Jag gjorde massa underliga ljud och mina föräldrar tyckte inte alls om henne, men jag älskade henne, alla mina kamrater. Hon bodde långt in i skogen i en röd liten stuga. Och nu tänkte jag berätta en av hennes favoritsagor och mina också. Min också. Det är om farbror Fenix och vetetrollet. Och tanten hade alltid en sån här liten sjal på sig så här. Så hade hon ett par glasögon på sig. Det tände sig som vanligt när farbror Fenix gick till sitt arbete på den lilla veteåken. När han gick där och strövade bland alla vetekommen så föll han plötsligt ner i en liten grop. Där stod han i den mörka myllan och visste inte till sig av vätskrämhet. Plötsligt
liten gestalt i mörkret. Det var vetetrollet Albert. God dag, god dag, god dag, sade Albert. God dag, skrek Fenix vettskrämt. Vad gör du här? Jag vet inte, skrek Fenix ändå vettskrämdare. Men ta då vetehissen upp till solen, gubbjävel. Visst, skrek Albert och for höj upp i luften. Och stod i solen igen och fåglarna kvittrade. Och det var så fint där den stod. Sen gick han vidare in i en liten mörk skog. Och där förstår ni. Vad vill du? Varför pratar du så konstigt? Jag vet inte det. Ska jag gå? Nej, du stannar kvar. Du kan väl sätta din lilla, lilla stuga, din lilla, lilla skog. Här ska det handla om helt andra grejer naturligtvis. Gummor har vi fått nog av nu för ett tag. För här ska det handla om ELO. Bandet som inte skulle ställa upp på någon Europa, ja, Europa-turné, men inte på någon tv-intervju. Men de gjorde ett undantag i alla fall. Och det tycker vi var ganska roligt eftersom det var ett undantag för måndagsbörsen. Den 23 februari så är de förresten här i Sverige igen. Då handlar de i Göteborg. Nu ska ni få se en trummis som heter Bev Beven. Det var nämligen honom jag talade med på Johanneshov. Well, the main thing is that Sweden is was one of the very first countries to support ELO and to buy our records. I think it was sort of Sweden and Holland and America, of course. We're way ahead of like England and Germany and a lot of other major record markets. And we appreciate the fact that right from the start, Sweden has been